här fisket alltså. Ja. Ja det. Fan, tycker vi tar en till. Välkomna! Ett nytt avsnitt i båtenmediga.nu. Jag fiskar med Björn och vi fiskar älv idag. Och det som är tanken idag, ja, vad är tanken idag, Björn? Jo, vi ska ge er lite tips och tricks för att lära er att lokalisera var gäddan och abborren står någonstans. Det är lite förutsättning för att fånga dem, tänker jag. Precis. Så att vi kommer gå igenom under dagen var och visa lite grann också vart de kan stå och varför de står på vissa platser. Nu har vi kommit till första fiskeplatsen och då har vi kommit till ett bakvatten. Och med bakvatten så menas det egentligen att vattnet rör sig åt fel håll. Det innebär att om vattnet, alltså färdriktningen på älven, går åt det hållet så går bakvattnet åt andra hållet. Och då samlar det upp massa betesfisk normalt sett och det blir ett lugnt vatten för gäddan att stå i. Så vi kommer komma tillbaks till det begreppet ganska mycket. Men nu är det dags att börja fiska tycker jag. Ja, vi ska dra en. Ja, det gör vi. Bra. Nu kör vi. Game on. Första som tar den är bäst. Det måste stå fisk här alltså. Här ja. I gräs, i stenar. Det är lugnt. Bra struktur. Har vi en ny potentiell hotspot? Ja, och där har vi gräset. Big Fish Place. Jag tänkte vi ska gå underifrån och fiska gräset. Du tänkte att vi skulle låta gräset vara just nu. Jag vägrar. Jag jobbar inte så. Tänkte lättare fiska gräset och så jag menar och kasta jäms med gräset eller... Ingen snack om att det där var en fisk. Damn it. Du kunde inte... Du kunde inte låta gräset vara... Nej. Då kanske du tar fisk. Jag jobbar inte så. Vad är saxen någonstans? Klipp. Det är gris. Det där är den första pike. Jo jävlar, de är starka i de här älvarna. Kom. Grymt. Jag har inte nuddat. Där, vidare touch. Viktigt. Hoppa inte nu. Nu ska jag få gå. Så. Tack för att du kom och hälsa på. Ja. Nej, jag tänkte precis fälla den där. Hur tycker du att det går för dig? Nej, vad kul. Tänk så här, du slipper high-fiva dig själv den här gången i alla fall. Hur kan de vara så starka när de är så små? Ja, så jävla roligt med älvfiske alltså. Ja. Nej, den släppte det. 1-0. Fast det var rätt kul. Satan. Vi har hittat som sagt ett stort bakvatten. Det blir som en stor bassäng. Vi har hela älven som går här. Så går in en liten vik med en udde där borta. Och det som händer då är att vattnet trycker längst bort i älven, eller jag säger i viken, och trycker upp vattnet igen. Och skapar som en stor virvel kan man säga. I mitten av virveln då är det lugnt vatten. Oftast kan det vara lite djupare där också. Det är där oftast de stora individerna står. Så var inte rädda då för att fiska djuphålorna som är kanske mellan 5 till 10 meter. Och vikta ner lite grann. Vi ska visa, vi fiskar av här ett litet gräsbälte som vi hittar. Ser ut som en nate-typ. Jag ska bara ta en till gädda som andra står här. Den stod ju duktigt i gräset. Jo, men de står ju i gräset. Gör de? Ja. De är lite så här salladsälskare här. Ja. Kastar du på vänster eller höger sida om gräset? Jag kastar det rakt igenom. Okej. Om vi kollar här. Om vi kommer till gräsbältet. Det här är lite grann vad vi letar efter. När vi fiskar älvsystem. Jättestort nateliknande gräs. Som ni ser så rör sig gräset ditåt. Det innebär att vattnet rör sig ditåt.
Fast älven egentligen rör sig ditåt då. Så därför ser vi att det här är ett bakvatten. Så är ni osäkra på hur vattnet rör sig, kolla på gräset så ser ni det. Ska vi åka till nästa spot eller? Det är ju sjukt roligt här, jag är ledig. Ja, du leder ja. Men det kommer inte vara länge, det vet Det här, både det här du är och ju jag. min favoritspot just nu. Ja, du får ett kast till. Sen åker vi till nästa spot. En Vet du liten vad jag vill göra? djuphåla. Jag vill kasta gräset från andra hållet. Och kolla stenen där. Här är det 0 flöde. Vilket hugg! Vilket jävla hugg! Ganska långt vävstopp där va? Du, den här är lite längre än de förra. Ja, det är ingen direkt havfisk men ja, 70. Tack så mycket. Det var det. Så. Ja, bra början i alla fall boys. Bra början. Oh, det är gräsen. Du stenar här. De är djup men... Ett sjukt bra hjälpmedel när ni ska ut och reka, det är att använda just Autochart Live ifrån Humminbird. Då kan du liksom få djupkartorna och förstå varför. Ser man till exempel på den här kartan, då kan ni se hur liksom att det går en topp på älven. Vilket gör att det skjuter upp vattnet och skapar lugnvatten bakom. Och sen skjuter det ner och sen så blir det ett litet bakvatten. Även fast det är mitt i strömfåran. Det kan vara en stor sten som skapar det. Eller annat. Så att här ska ni få se. Här ser vi att det är djupt. Så skapas det en liten topp på strömfåran. Och så skapas det bakvatten här. Det som sker det är att det även under vattnet. Det är där det blir ett bakvatten. Så på ytan ser det ut att vara ett flöde. Och det är det, men lite längre ner är det helt lugnt och stilla för fisken att stå. Nu har vi kommit till ett annat typ av bakvatten som jag tänkte visa. Det är nämligen så att älven den har liksom delat sig i 2 delar. Då ön som är kvar då bildar så att säga en liten strut för vattnet. Och bakom den ön så har vi har älven som går här och sen så har vi vatten som trycker på från andra delarna och i den här lilla trekanten skapas ett lugnvatten för både betesfisk och gäddor att samlas i. Älvfåran kliver ner här. Där har vi liksom djupdelen. Härifrån kommer den andra delen av älven. Där de trycker på, inte lika djupt men det trycker på med vatten. Så det trycker på med vatten här, det trycker på med vatten här och skapar då den här lilla trekanten här. Där fisken samlas. Så där ska vi fiska mellan 3 till 6 meter. Så jag ska vikta ner lite grann och se om vi kan få. Oftast på sådana här områden brukar det vara bättre storlek på fiskarna. Men det får vi se om de är här. Där kom den. Där kom den. Bättre eller? Nej. Ja, du kastade rätt långt in eller? Va? Eller? Nej, den ville ha den alltså. Fin är det. Nice! Den vill ha guld. Den gillar guld. Trycka ner oss eller? Ja. Vad är det? Jag vet inte, vi vill få kontakt med fisken först. Nej! Ska jag trycka ner oss nu eller? Fuck! Ja! Ja! Bättre eller? Nej! Var bättre eller? Det var bättre. Jag lyfte upp spöet innan. Det var en bättre fisk. Man vill inte tappa en fisk där det är storfiskställe. Kände på tyngden att den där var bättre. Där har vi en fisk. Kolla där. Ser du där nu? Så här har du strecket, där har du ekot. Mm. Jättetydligt. Den fisken, precis.
Den fisken där var den. Vad heter det? Alltså, jag har missat så mycket. Ja, just nu är jag rätt bitter, jag vill bara säga det. Fan vad jag har missat idag alltså. Helt sjukt. Jag ska ta den. Jag brukar inte missa så här mycket. Nej. Ställa mig i akten, du smittar ju. Du smittar. En jättebra funktion jag brukar använda på Humminbird ekolod, det är avståndsringar. Med hjälp av AutoChart Live så ser jag exakt vad alla grynnor är, gräsbälten har jag markerat ut, djupkanter. Och i och med avståndsringarna så kan jag lägga fram dem, jag lägger dem på 15 meter, 30 meter, 45 meter. Där kan man välja själv hur man vill lägga, hur många avståndsringar också. Men då kan jag fiska mer effektivt hela tiden. Ja! Det ser bättre ut. Jag ser. Ja. Äntligen! Så många missade. Fisken tog till slut, jättefin. Otroligt bra, starka. Det är härligt. Nu ska den här donna få gå tillbaks. Kul att få ta en lite bättre fisk. Jag tappade en bättre fisk där på andra stället. Här stället så går strömfåran förbi här. Det är en ö som delar strömfåra och strömfåra. Och just det här lilla bakvattnet har gräs ungefär 10-15 meter ut som ligger på mellan 2,5 till 3,5 meter så ligger gräset. Så vi kastar i lugna vattnet och den kan hugga när som helst. Allt ifrån längst in mot land och hela vägen ut. Det är det som gör så jävla roligt. Och de är så otroligt starka. Det där var 90 fisk, kämpade som en 105 liksom. Det är magiskt. Bra klass, för er som inte har testat älvfiske efter gädda, det är bara ett måste alltså. Ni kommer bli hooked. Där, såg du inte det? Jag såg den innan. Jo, jag trodde att den missade först. Det var ju min 6,5. Jag kände ingenting i betet så jag ville inte göra mothugg på ögon. Det är lite annan karaktär i den här älven. Mer stenbumlingar. Och lite mindre gräsflak liksom. När jag är ute och fiskar älv så brukar jag alltid ha 2 uppsättningar. Jag har ett spö med fluorkarbontafs och lätt stinger där jag kan fiska över gräset. Men så fort jag går till djuphålorna då väljer jag alltid en ståltafs, lite tyngre. Jag tar en EVR-stinger, exempelvis från Darts. Då behöver jag inte vikta ner betarna lika mycket för det naturligt så kommer betet att sjunka. Då kanske det räcker med att jag viktar med en 10 grammar. Så ett hett tips, då slipper man hålla på att byta. Så jag byter bara spö när jag fiskar grunt eller över gräset och när jag fiskar djupare då byter jag spö. Den är bra. Den är bra. Ja, bra, men okej. Ja. Men. Nej, det är inte. Inte den heller. Inte jag heller till den. Nu kommer den. Bra där Jakob! Snyggt! En jättefin, superstark älvgädda som klippte en lazy jerk strax precis utanför båten underifrån. Så jättehäftigt hugg att se när det bara kommer upp en käft från ingenstans.
Ja, jättefin älvgädda. Lazy Jerk. Välmatad sak. Ja, De bra. är så satans starka i älv. Det är så sjukt roligt. Vad säger vi? 90, 95? 95. Ja, där någonstans. Nu får den här lilla starka tjockisen gå. Den vill. Där. Tack så mycket. Så skönt. Så skönt. Här. Boom. Jag är glad irriterad. Jag vet hur det känns. Vad är det? 6-2 eller? Ja. Det kom från gräset där. Ser du gräset där nu? Ja. En av de mest roliga delarna med att fiska älv också. Först och främst så blir det lite mer självklart om var de står någonstans. Men de är så otroligt mycket starkare. Så fighterna är så fruktansvärt roliga. Trots att det är en mindre gädda så är fighterna enormt roliga. Och de har en tendens att hoppa också. Så det är, jag vet inte vad det är med dem. Men det är lite delfiner över dem. En sak som också ska sägas när ni fiskar älv, det är till en stor fördel om det finns flöde i älven. Egentligen så är ju logiken bakom det, ju mer flöde man har, desto tajtare blir platserna där fisken kan vila på. Så även bakvattnen, ju mer flöde, desto mer flöde i bakvattnen också naturligtvis. Men spottarna blir smalare att fiska av. Ju mindre flöde, ja desto större yta kan gärna röra sig över. Och då blir de lite svårare att hitta. Så ett flöde är ett fördel så länge det inte är vårflod och det går knappt fiska överhuvudtaget såklart. Lagom. Lagom är bäst. Fast det är en fördel, inte ett fördel. Nej, det är ett fördel. Så säger man i Prag. Det gör man, har jag hört. Eller jag vet inte. Ja, nu ska jag fortsätta fiska så kan Björn dra en svenska lektion här för er. I och för sig, jag är norra Europas sämsta svenska lärare. Ja, du hugger ju. Ja, det gör jag. Men den är okej. Woo, baby! Tack. Fast release. Du, tog du på tassan eller? Den var ju duktigt räkna. Det där är en 3. Känns som att vissa vill verkligen ha. Och vissa är bara lite så små nyfikna. Mhm. Det är också ganska bra sten. Snyggt. Inte ryckig men den följer med alldeles för enkelt. Lazy Jerk Glitter Pike. Vitbuk. Så jävla hett. Jävla hett. Nu ska jag ta en till. Jag ser ingenting än. Så här med. Tack. Den är okej va? Oh, Helt den är okej. lång. Den är lång. Och den sitter i mungipan. Är du med? Du får inte många chanser på den här. Nu får du vara med. Men den vill inte vara med. Det är bra. Det gick bra. Sorry. Jag tänkte jag slog dig i ansiktet med spött. Fan, det är ingen idé. Jag Jo, det är duktigt med flit i och för sig. Nej, den är inte 90. Nej, det såg större ut. Se. Nej, Det är ju knappt 80 för fan. knappt 80. Ah, ja. Men en fin älvgädda för det. Jättefin mage. Åh, hej då. Hur kan de ge så mycket fight när de är så små liksom? Ja, det är galet. Så, off you go. Glitter Pike igen. Ja, glitterpaj, de vill ha den. Ja, Det är där. kontakt på kontakt på kontakt. That's the one. Så den här vita buken underifrån. Ja, Magisk. sen har du det där med när solen kommer fram så glittret som Ja. reflekterar så jävla mycket. Tror Det är jag fan att det är. grymt.
Som är nice, även om du inte har sol så har du fortfarande en vit mage. Lite tips när ni fiskar lite grunt, lite djupt, lite blandat är att jag brukar oftast ha mina beten i shallow, bara en shallow skruv. Men så har jag alltid i fickan lite clip weights ifrån Darts. Det är en 7-grammare som jag egentligen bara häktar på lite snabbt. Så går betet lite djupare. Enkelt och sätt att få ner betet utan att behöva tackla om. Ja. Fan vad het han är idag. Damn it. Det är inte en gris sannolikt, men den är okej. Gå och ta den där. Hon vill inte. En till kraftpaket. Lazy Jerk 17,5 cm. Det verkar vara melodin idag med hetsiga beten. Så jäkla roligt. Det är huggen man vill åt. Det är lika roligt om den är stor eller liten, man vet ju inte. Och de är så satans starka i älv. Magiskt. Magiskt! Så att det blir lugnare i hela strömfåran här. Tack vare att det är så mycket bredare här. Så hela vattnet blir lugnare. Ja! Nej! Nej. Åh! You win some, you lose some, absolut. Jag står och kastar ut över branten liksom. Väntar på det där hugget liksom. Och sen kommer den äntligen. Så kommer den äntligen. Och så lyckas jag inte kroka den återigen idag. Det är riktigt stolpe ut för mig. Den är äntligen liksom, du vet, det är fiska på djupet, fiska de här branterna liksom. Det är få hugg liksom. De som man får, de måste man liksom ta tillvara på. Det är andra hugget idag som har varit på de här platserna liksom. Som jag inte har lyckats kroka tillräckligt länge så att de hamnar i hoven. Det är ju samtidigt inte fysiskt möjligt att kroka alla gäddor och ingen aning hur den tog. Nej, jag kände ju bara, jag nailade den där alltså. Oh. Ja. Bättre eller? Nej, den känns jätterickig alltså. Ja, jag chansar inte. Nej, det är inte värt det. Den var inte så stor, men det är roligt. Den slåss som en stor. I jämförelse med en sjögädda så känns ju den här som gigantisk alltså. Så. Som vi var inne på. Lyckas ni släppa fiskarna vid båtkant utan att behöva kladda på dem allt för mycket så är det bara skonsamt för fisken. Mechtail, Bigtail med UV i det här ljuset. Klockrent. Gillar UV. Lyser upp i pelagialen. Ja, 12 brorsan. Tack så mycket. Just rub it in, won't you? Hugg eller gräs? Nej, jag är nästan säker på att det var ett hugg. I will steal it from you. Yes. Men alltså, det bara satt där. Jaha, du, på den också? Ja, jag tror det i alla fall att det var det. Jajamensan, det var det. Nej, jag brände den, men jag fick en andra surf på den. Den är fin, hörru. Ja! Jag får ingen hopp på den här alltså.
Va? I will net it all by myself. Dina babianarmar så borde du fixa det där. Bra Jakob! Okej, du tog den stora, jag tog den lilla. Sådär. Men det är lite grann vad jag tycker om det där. Liten, men fan vad roligt det är alltså. Vänta. Okej. Vänta på mig. Ja, Okej. 80-ish. Så jävla roligt. Samma ställe. Samma ställe. Boom. Så roligt är det fiska älv. Ut och fiska. Vad är det Shad Delicious eller? Money Minnow. 6 tums Money Minnow offset krok med en stinger. Effektivt. Sätter dem så jävla bra alltså. Du vet att ditt bete är mat för mitt bete, det vet du va? Ja. Guppy. Guldtail. Jävla het. Det här var ju sjukt roligt ju. Double drill. Ja! Du driver. Okej, jag vill bara säga 3 kast. 3 hugg. Men jag tror att du är tillräckligt långt efter för att jag ska blåsa av det här om det skulle bli farligt. Sådär ja. Hade jag bankat den här hela dagen så hade jag vunnit så jävla hårt alltså. Det var det. Fan, det slog mig alltså. Sjukt rolig dag på älven. Jag vann. Känns alltid fruktansvärt skönt. Ja, det defilerade. Men, det har varit jätteroligt. Vi har fått massor med gädda. Jag hoppas att ni har fått en del tips som ni kan använda er av när ni ska in i älven. Lite saker som ni ska tänka på när ni är inne i älv. De flesta älvar används för flottning av timmer. Och det innebär att det finns en hel del sjunkstock som finns. Och de står i princip rakt upp och många gånger så flyter de till och med. Och då ligger de strax under ytan och kan förstöra både båt och allting. Så att, tänk på det, kör försiktigt i älvarna. Jättebra verktyg att ha om ni har elektronik, det är att använda AutoChart Live från Humminbird. Så att ni kan liksom logga sjöarna när ni åker, det säger både älvarna när ni åker. Och sen kan ni liksom åka sen på ett säkert sätt. Ja, vi får väl tacka för oss. Ja, verkligen. Jag hoppas ni hade kul. Det hade vi. Ja, duktigt kul hade vi. Jag hade mest kul tror jag. Ja, det hade du. Nej, men det var kul ändå. Man kan inte vinna jämt. Jag tycker det var bra. Så att, till nästa gång. Ja. På återseende. Skitfiske. Skitfiske på er.